börja kurs? Nej, refresh course. Mina my diving skills to refresh them. And today I'm very, very sore in my back. Gick det bra igår då? Jo då, det gick väl bra. Var nere på närmare en timme. Gjorde massa övningar, tog av masken. Gav bältet, alla sådana här saker. Känner mig lite nervös idag för dagens första riktiga dyk. Som blir på 2 år. Då vill jag kunna hålla balansen i vattnet. Abu Ramada. That's today's dive. Yeah. Yes. Yeah. So Hurghada Bermuda is basically a reef, but it's not very close to Bermuda Island. Okay, it's about the kilometer between the two. Men vi fick låna mycket luft av IA, så då gick det bra att dyka. Första
Ja, hur var dagens dyk? Dagens dyk var bra. Du måste ge mig lite mer tid. Så. De var två stycken? Två stycken, 2 timmar och 10 minuter totalt. Nu har jag lite trycksjuka i huvudet tror jag. Den fantastiska utsikten från hotellbalkongen. Det har nog varit ett fint hotell en gång i tiden.
so. You can go on talking. Ja. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hela veckan har varit riktigt skaplig här. Eller mer än skaplig ska vi säga. Det har en dag kvar, jag har gjort sin sista dag och åker sent i natt hem. Men vi är alla nöjda, är vi inte det? Ja, mycket ja. Nöjda. Absolut. Och dricker alkohol här eftersom vi inte dricker idag. Nej, just det. Och vi dricker alkohol för vi har dykt klart idag. Precis.